Hej och välkomna till Hovrud och Dalsland Center. Och här ser vi akvedukten i Hovrud. Dalslands kanal består av ett pärlband av stora och små sjöar, vikar och fjordar och bileder och av cirka 12 km grävd eller sprängd kanal. Den totala längden av kanaler och sjöar är 250 km och sträcker sig från Vänerns västra sida och passerar upp genom landskapet Dalsland vidare mot landskapet Värmland som avslutar i Norge. Och det består av 31 slussar och 17 slussstationer. Och fallhöjden är totalt 66 meter. Och här i det vita huset har vi Kanalmuseet. De visar lite och berättar lite om kanalens historia. Nu har vi kommit till Dalslands Center och det är lokaliserat till det gamla pappersbruket i Hovrud och det grundades 1880. Och här finns bland annat turistbyrå och en glashytta som det finns en glasblåsare i under sommaren, vissa delar på sommaren. Nu har vi kommit till akvedukten i Hovrud. Och den byggdes därför att vi har en fallfåra som går rakt genom slussleden. Och för att lösa den översprånget så måste man göra någonting och då kommer man fram till att bygga akvedukten. Och här ser vi vilka två som konstruerade Dalslands kanal. Tack för att ni tittat. Prenumerera gärna och dela filmen och ge den en tumme upp. Så ses vi nästa gång. Hej!